Pontus Åsbrink, du gjorde två mål mot Degerfors i höstas när de var på besök. Utlovar du fler imorgon? Ja, jag har ganska bra minnen från den matchen faktiskt. Det blev två snygga mål, som jag minns rätt. Hoppas att jag kan göra samma bedrift den här gången. För det var väl den matchen du drog en upp i krysset, va? Ja, det var det, tror jag. Jag antar att du är väldigt nöjd med. Ja, jag gjorde inte så många mål förra året, så jag har dem i minnet som jag gjorde åt Degerfors. Förra året blev det 4 totalt. Precis. Hur många tror du blir i år? Alltså nu innan säsongen har jag gjort upp ett mål att jag ska försöka ligga runt 10 mål här säsongen. Så jag håller mig väl till det då. Vad siktar du med på den här säsongen? Nej, alltså jag hade väl en ganska bra säsong förra året. Jag hoppas att jag ska ta ett steg till och utvecklas ännu mer och bli ännu bättre. Få ett ännu större namn i Sverige. Hur har inledningen av Superettan 2012 sett ut för dig och laget? Jo, men vi hade börjat ganska bra. Två segrar, två första matcherna, det är bra. Tyvärr var jag sjuk i premiären. Det är alltid tråkigt att missa en premiär. Men det har väl gått bra. Startat en match hittills. Jag önskar er lycka till mot Degerfors och 2012. Tack så mycket.